There's a bright star shining tonight, I have never seen before. It makes the snow come alive with a light, like a spotlight on the glistening winter floor. Hej på er! Välkomna till dagens lucka! Mm. Idag så är det glögg. Provning. Mm, ett blindtest. Blindtest. Helt enkelt. Ja. Så vi har markerat upp som ni ser. Alltså vi har 6 stycken olika. Så vi har markerat 1-6 och 1-6 även på de här. Precis. Och den som testar får då ta på sig en ögonbindel. Så mixar om lite grann. Sen får man provsmaka och så ska man naila rätt glögg. Ja. Ska vi bara vända så vi får läsa lite grann vilka glöggar det är. Ja. Som man kan gissa. Nummer 1 här har vi en Saturnus glögg, hallon och lakrits. Nummer 2 är Blossa. Vanlig alkoholfri glögg. Ja, just det. Allt är alkoholfritt. Yeah. Här. Ja, lite så här lätt alkoholfritt. Ja, ja, ja. Oh, ja. What? Men alltså, det är ingen stark vin. Nej, nej. Sen har vi en Carléns polka glögg. Och sen har vi det... Ja, säg det där namnet då. Därför du valde den där sidan. Jag vet inte vad det är. Jag kan inte läsa. Det är Dufvenkroks. Ja, chili och choklad. Och sen så är det Saturnus glögg utan tillsatt socker. En nyttig glögg alltså. Ja, det var ju ja, men utan tillsatt socker, Emil. Och sen är det Morbergs svartvinbärsglögg. Och vi tog bara röda glöggar. För att annars hade det blivit så lätt om man hade haft rosé och vita och sådär. Ja. Men ska du börja med ögonbindel? Ja, det kan jag göra. Här är fan alltid lite läskigt. Man vet ju inte vad du stoppar i glöggen. Du kanske springer och hämtar lite... Banan. Ja, men sån här... Vad heter det? Fiskpastej. Böcklingpastej. Böcklingpastej. Här är tofsarna i munnen här. Jag blir dålig. Vad fan är det för... Tror du åt andra hållet i alla fall? Så, ser du någonting nu? Nej. Allt är svart. Vad bra! Då ska jag ändra om de här lite igen. Mm. Så ska vi se. Har man någon liksom speciell tid på sig? Ja, vi vill ju inte att videon ska bli långtråkig så du får väl rappa dig lite grann. Okej. Okay. Men räcker det med att man säger typ, ja det är polka? Eller måste jag komma ihåg nej, ett jävla nej, namn? Nej, nej, det räcker. Det där med chili choklad, det namnet kan jag inte säga. Du kan inte säga Dufvenkrok. Dufvenkrok. Jag är klar i alla fall, så du är, varsågod att börja. Här har du längst. Är det här längst ut? Ja. Här var det här, det är flaskan. Ja, det är Dufvenkroksflaskan. Det ska man ju hitta. Ja. Jag vet inte vilka ni själv är. Mm. Mm. Här vet jag nog exakt vad det är för någon. Jaha, det är en tydlig. Den smakar jävligt mycket mint. Oj, oj, oj. Så jag tror det är polka. Den var god. Det är ping, ping, ping på den. Var det rätt? Ja. Tjena, alltså den var fräsch. Det var så här, det är som att dricka glögg och äta tandkräm samtidigt. Han lät ju jävligt gott. Alltså vi har ingen smakbrytare. Nej, det ska man. Det är, ja, men det är bara lattjo lajban. Men en liten pepparkaka är inte skadat. Nej, lite, det kan ju göra. En skumtomt. Det kan ju jävla skada. Jag glömmer ju att lukta. Oj då. Oj då. Det känns det så. Det här var svårt. Oj då. Gud vad svårt. Det här var inte lätt. Jag tror att det kan vara Morbergs. Det är ditt slut. Ja, det är ditt slut. Svar. Det är korrekt. Va? Ja. Sätt det också. Ta nästa. Är det här? Var det här? Det här är en tomte, Emil. Ja, oj. Kolla. Hur kom den dit? Här. Det är ett glas. Tokigt. Det är någon som vill in. Eller ut. Emil! Var tog du vägen? Mm. Ja. Mm. Oj då. Den var inte god. Nej, den var sträv. Det är inte nice. Vilka är det vi har? Ja, de vi tog gick igenom först. Alltså jag måste få prova en annan, för jag kan inte säga ja, liksom. Visst får man göra så? Ja. Det här var inte heller god. Den här kan jag nog också kanske gissa mig till. Dufvenström. Dufvenkroks. Dufvenkroks. Det är en Dufvenkrokare så att säga. Ja. Fan. Hur kommer det sig att du inte tycker om glögg helt plötsligt? Nej, men alltså det här var inte gott när man inte ser det. Man äter ju och dricker med ögonen. Just det. Det är helt glögg som sprudlar av kulörer och texturer. Det här var inte gott. Ja, någon av de här är den utan tillsatt socker i alla fall. Det kan jag säga. Jag vill ta den sista. Mm. Där har du den sista. Det var den sista. Åk nu.
Nej men Roger, du kan vara kvar. Vad speciellt det var. Var den speciell? Mm. Ja men det här, det smakar i alla fall hallonlakrits. Det är den med dödskallen på. Det är korrekt. Eller jag vet inte om jag tyckte den var god. Då kan vi göra så här. Alltså den är jävligt sträv. Sjukt sträv. Ja men det var inte gott. Alltså jag har ingen aning. De smakade vidrigt båda två. Jag säger väl att det här är den vita blossa och den är sockerfri. Ding, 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 ding. 6 av 6 glögg. Skojar du med mig? Nej, helt rätt. Det var tvåan där. Och det var jävligt bra gjort av mig. Jag kan mina gluggar. Nej, det var den här, förstår du. Som har letat sig in. Okej, han bara kom. Tokigt. Toktomt. Biter den här lite snett nu så att jag slipper den där stora jäveln mitt i munnen. Jaha, det blir ju rätt svårslaget. Ja, jag vet ju inte om det. Vad kör vi som utslag ifall jag nu mot förmodan skulle få 6 rätt? Eller tar vi bara oavgjort? Alltså jag vet inte, Emil. För friden skulle det väl bäst om vi tar oavgjort. Mm. Det är om jag nu skulle få 6 rätt. Nu känner jag mig nöjd med blandningen här jag var tvungen att... Då börjar jag från det här hållet då. Kan du bara guida mig fram till... Det var den första. Ja, då kör vi. Det luktar som en klassisk du för en krokare. Gud, den var svår. Det skulle kunna vara mor... Nej, jag får lov att passa på första på en gång. Okej, okay, då alltså. Ja. Ser du någonting? För du hittar ju glaset direkt. Nej, men jag känner... Kör en fusk, du. Nej, men är det därför jag passar på första? Ja. Nej, just det. Men vad fan. Ja, okej. Okay. Vi kommer inte behöva oroa oss för att det ska bli oavgjort i alla fall. Nej, jag måste köra. Alltså jag har ju grymma smaklökar, verkar det som. Alltså jag känner ju ingenting. Nu har jag varit förkyld hela den här veckan också. Så mina luktlökar är inte så bra. Okej, okay, det där hallonlagris. Behöver inte jag smaka jo, på. Jo, du ska nej, smaka. Nej, jag kan lukta. Jag gissar på hallonlagris. Nej, men nej, du ska smaka. Man får. Man måste smaka. Ja, okej. Okay. Det är hallonlagris. Ja, det var rätt. Ett poäng. Men du har bara gissat på en. Ja, det var först. Herregud Emil, det här kommer ju ta evighet. Nej då. Okej, det här kommer jag också gissa sig till. Jag tror att det här är en polka. Ja, det är rätt. Åh, vad gott den här luktar. Kan du beskriva smaken lite? Som en sommelier. Den är väldigt, väldigt söt och fruktig. Mm. Men gud, kan vi dra ner mina 4 som jag har kvar här? Eller som så, jag bara gissat? Nu har du 4 stycken framför dig här. Här är sista och först. Okej. Okay. Men alltså, kom igen nu. Jag gissar på att det här är du för en krok. Ja, det är rätt. Svettigt. Okej, okay, nu har vi morberg, Saturnus utan socker, blossa. Mm, den vita. Jag tror att det här är den utan socker. Ja, det är rätt. Okej. Okay. Gud, den här var mycket äckligare nu. Ja, okej. Okay. Det här är morberg och det här är blossa. Det är rätt. Alltså. Det är rätt. Åh jävlar vad starkt ljuset var. Bra jobbat. Du med. Fan, hur gör vi nu då? Vi kan ju inte bara naila alla heller. Det var fan svårt. Men då får vi väl säga tack så mycket för idag. Det har varit oavgjort. Det har varit oavgjort. Får vi kolla om det blir... Kul challenge. Ja. Mm. Ja, vi får settle it i någon annan challenge. Ja, vi skulle ha tagit alkohol för det tycker inte någon av oss om. Nej. Nej, det är väldigt svårt. Ja, det bara sticker i näsan. Så, hoppas ni tunar in imorgon i nästa lucka. Får vi se vad det är för någonting. Och vilken glögg tycker ni är godast? Ja. Är någon av de här? Eller... En gammal klassiker som du för en krokar. Ja. Eller kan det vara någon annan? Vi syns imorgon. Ha det bra. Hejdå! Hej!